Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Mitt i banan är 6 King Magnifique Quick ut. Här kommer också nummer 8 Malfoy. Galopp för nummer 12 Kjellna Igor. Galopp för nummer 5 Cold Cash. Samtidigt som nummer 8 Malfoy är på väg att ta över ledningen från 6 King Magnifique. Utvändigt då 7 Global Workaholic. Sedan följer 2... Diskvalificerad nummer 5 Cold Cash. Peter Ingves. Andra par utvändigt för 4 Lotto Jet. 500 meter, en 13,1 med 8 Malfoy i ledning. Längden före nummer 6 King Magnifique och 7 Global Workaholic. I andra par utvändigt 4 Lotto Jet. Tredje par invändigt för nummer 2 Barry B. Som på utsidan har nummer 3 Spy Valley. Sedan är det 1 Go Win Ixie och 10 MK de Vandell. 12 Kjellna Igor och nummer 9 Don't Give Up Maurits. Leder, det gör Johan Untersteiner med nummer 8 Malfoy. På utsidan finns Joakim Lögren med nummer 7 Global Workaholic. Hästarna upp till 1000 meter efter en 16. Ryggledaren för 6 King Magnifique, andra par utvändigt 4 Alocho Jet. Sedan är det 2 Barry B och nummer 3 Spy Valley. Fjärde par invändigt för nummer 1 Go Win Ixie, andras på 10 MK de Vandell. Längre ner finns 12 Kjellna Igor, 9 Don't Give Up Maurits. 850 meter kvar, hästarna ska strax ut på den sista bortre långsidan, 8 Malfoy, 7 Global Workaholic. Före 6 King Magnifique och nummer 4 Lotto Jet. Nummer 8 Malfoy har 7 Global Workaholic pressandes på utsidan. Tredje häst är nummer 4 Lotto Jet, invändigt är 6 King Magnifique, femte häst 3 Spy Valley. Sida vid sida, på väg in i den sista kurvan, nummer 8 Malfoy och nummer 7 Global Workaholic. Där bakom finns nummer 4 Alocho Jet. 8 Malfoy leder, 7 Global Workaholic på utsidan. Tredje häst är nummer 4 Alocho Jet. Strax kommer de in på upploppet med 8 Malfoy i ledning. Nummer 7 Global Workaholic på utsidan. Där bakom 4 Alocho Jet. Johan Untersteiner leder med Joakim Lövgren på utsidan. Här kommer också 4 Alocho Jet. 8 Malfoy, 7 Global Workaholic. Här kommer 4 Alocho Jet. 8 Malfoy, 4 Lotto Jet närmar sig och mellan hästar kommer 7 Global Workaholic tillbaka. Det blir hårt i mål. Vilket upplopp det blev i andra loppet när Joakim Lövgren rycker åt sig initiativet ännu mer i championsstriden när han vinner med Global Workaholic som ställer till med en liten överraskning på V65-an. Grattis! Tack så mycket. Vilket upplopp, va? Ja, rafflande. Det stod och vägde. Alla tre hade segerchans hela vägen in så att det var ett roligt upplopp. Men 100 meter kvar tänkte jag att trea blir du nog, men inte bättre. Ja, men alla tre hade ju gått hårt, va? Johan från start, min i döden, så Jeppe skickade iväg sin i tredje sista sväng. Så att vi hade ju skjutit färdigt alla tre, så det gällde bara att gå på tandköttet. Du, det var väl så att han passade på att göra sitt bästa lopp i karriären nu när det behövdes för din del också? Jo, så är det. Så här bra har han aldrig varit. Men samtidigt så har vi inte gett upp med han där, för att vi har ju känt att det finns mer än vad vi fått ut. Så det är jättemånga lopp vi har varit besvikna på Workaholic. Idag tävlar han ju så som vi har förstått att det borde finnas där inne i kroppen på han. Så att jag tror att det har släppt för han nu. Mm, vi fortsätter såklart att tjata om championstriden, för nu har du satt riktigt press på Johan. Måste han vinna 2 mer än dig i de 7 loppen som är kvar för att ta titeln? Ja, men han kör 3 mer än mig också. Precis. Så att det här är inte över. Spännande. Grattis. Tack så. Joakim Lövgren och Global Workaholic. Jag har kört för snällt med.